Tjena! Tjena! Ja. Då var det dags igen. Ja. Nya äventyr. Ja, andra arksvängen i år faktiskt. Ja. Nu ska vi ut på lite nya vatten. Spännande. Vi har skidorna med oss. Nu jäklar ska vi utforska. Så nu håller på att ladda ner kartan här så att vi vet var vi ska röra oss. Jajamän. Men Så... det här kanske känns bekant för många, det här stället. Kanske, De som kanske vet, inte. de vet. Ja. Men vi ska som sagt 12-13 kilometer åt något håll. Ja. Faktiskt är det 12-13 kilometer den här gången. Så ja. Vädret är ju som sagt kanonväder. fläsk. Sjukt Så. fint väder. Alltså det är ju vårväder i februari. Nej, det är Så, mars. Tog lite tid det här egentligen. Vi var tvungna att hjälpa en herre från Tyskland. Jo, han hade varit här i 2 månader i Sverige. Han hade en sån här gammal van, en folkabuss som var ombyggd till någon husbil liknande. Och startmotorn var trasig så vi fick hjälpa honom att knuffa igång den. Och sen skickade han till Kiruna för att hitta delar. Ja. Så vi är lite sena i planen, men som sagt vädret är bra och vi har gjort en god gärning. Jajamän. Så att pay it forward. Pay it forward, så förhoppningsvis får vi bra fiske. Hjälp om vi behöver någon annan gång också. Ja, eller så hjälp med bra fiske idag. Ja. Eller så är det. Nej, fan, nu drar vi. Vi drar. Nej. Ja. Ungefär en sådär 6,5 kilometer har vi kört. Ja, vi är halvvägs nu. Halvvägs. Nej, så vilket väder. Ja. Solen. Fläskar. Och så de här fina. Nu syns det kanske inte så bra med GoPro, men det är otroliga fina vyer här. Ja. Ja, vi ska inte röja för mycket. Nej. Så är det. Men väldigt vinpinat. Ganska lite snö. Nu stenhårt. Stenhårt. Som sagt. Ovanligt att vi är här uppe så här tidigt. Så taktiken kommer nog kanske bli lite annorlunda. Ja. Bäckarna pålar inte och sånt där. Så fisken kan vara så att den står på andra ställen. Ja, vi får helt enkelt leta efter. Ja, jag tror att det kan vara så. Nu har vi både batteriborren och motorisborren. Så nu jäklar vi. Det kan vi borra. Och sen stor pulka. Nu har vi ännu mer utrustning med oss. Alltså för varje resa vi gör så är det ännu mer. Ja, det blir bara större och större packning. Men snart tror jag vi måste börja banta. Alltså packningen, inte något annat. Ja, nu måste vi kanske också behöva ja. lite bättre form. Vi slipper alla gubbstön. Det kommer vi aldrig få. Nej. 40 plus då stönar man. Ja, så är det. Till. Ja, nej, vi ska rulla på. Ja, vi kör. Ja, Lukas, vi har lite besök här. Teambesök. Ja. Vi har fått rycka fram fiskekortet. Ja. Tillsyningsmannen är på besök. Jajamensan. Och brickan är med också. Brickan är med. Den måste man ha med alltså vid tillsynen så att ja, visst. Den är där. Ja, det är. Och det är bra att vi möter på dem ute. Ja, det är bra att ni syns ute i. Ja, men det är kul att ni tycker det. För syftet med tillsynen är ju liksom att hålla bort det tjuvfisket och speciellt rovfisket som har blivit problem nu sista tiden. Ja, mycket stångkrok. Ja, precis. Ja. Så mycket trevligt att få visa fiskekorten helt enkelt. Nej, så det är bra, det tycker vi om. Tummen upp för det. Ja, perfekt. Så där, då har vi egentligen på plats. Klockan är närmare 3 på eftermiddagen. Ja, vi kunde inte hålla oss från att fiska innan vi har fått allt på plats. Vi skulle egentligen äta. Men vi väntar på att nudlarna ska bli klara. De är klara för 10 minuter sedan. Nej, inte riktigt. Är de det? Jo. Ja, men nu vi vet att det finns fisk nere så att vi gör ett försök. Vad fan är det här? Hål där. Ja, men vi gör några drag här under tiden vi käkar. Sen måste vi som sagt upp med kamerutrustningen. Vi måste göra i ordning sängarna. Ut med stormlinorna. Toan ska upp. Sen när allt är på plats så kanske vi oss ut på sjön här och prova lite. Får vi se vad kvällen har att erbjuda. Om det blir någon fisk eller om det blir bara mat. Mest troligen blir det bara mat. Så det alltid brukar bli.
Sådär. Då har vi fått allt på plats. Toande bak i. Ark, stormlinor. Kärleken, här är det fireboxen. Vi kan steka lite mat ikväll. Och solen har gått bak i berget. Klockan är kanske någonstans runt 5 på eftermiddagen. Är det 4:30 skriker han där inne från arken. Så 4:30. Så vi ska väl nog, jag vet inte, vi ska kanske gå ut runt sjön här och testa lite runt den där kanten. Sen brukar den här kanten också vara ganska bra. Den är ju ganska djup. Just nu har vi en 8 meter under arken. Får vi se om det blir någon fisk idag. Om inte annat så är det skönt att vara ute i naturen. Kanske kan ta med de här. Så får se om vi får någon besök imorgon. Ifall han kommer förbi fiskebevakaren igen och kollar till oss. Det är en trevlig prick det där. Det är kul att de är ute och visar sig. Det är alldeles för få som är ute och bevakar våra vatten. Det borde vara lite mer frekvent man stöter på dem. Som sagt, det är inte för jävla som gör det. Vi ska vara rädda om våra vatten. Få bort de här nätfiskare och de här rovfiskarna som man brukar säga. Som är här och kanske inte riktigt här, men överlag ute i naturen och förstör för alla andra med att lägga nät och sen sälja fisken svart, vilket det oftast brukar vara. Jävligt trist när det blir så, men som tur finns de här fiskebevakarna som håller koll på det. Ja, ska vi ta och prova lite. Vi har några få, kanske en timme max innan det börjar bli mörkt. Så vi tar och provar ett hål här. Ska vi se. Här tar man sig inte igenom. Oj. Det var jävla på gärskål. Jo, det blåser lite. Men det är ju inte så oväntat faktiskt. Det brukar det ju. Men ja, som sagt, vi har 40-45 minuter fiske nu innan det börjar skymma ordentligt. Solen har gått ner på andra sidan bergen och det, så gör vi ett ryck nu innan det blir mörkt helt enkelt. Det är några fisk där nere, men det är inga monster direkt. Vi kommer iväg från stan ungefär 8:30 och klockan är nu 17, så att det tar sin tid innan allt är på plats och innan man kommer igång och allt det här. Så man får räkna en hel dag bara resa och packa upp grejer och göra i ordning. Och det är lite grann samma när man ska hem. Det brukar vara ungefär en halv dag. Så det är inte bara att sticka iväg på sådana här äventyr. Det tar ju sin lilla tid alltihopa. Och kraft. När jag är lite skröplig den här helgen, jag har en inflammation i höger skulderblad mellan nacken och axeln. Så att jag är lite stel och det gör ont. Jag säger som min gamla chef sa åt mig en gång i tiden. Du har ett över- och underkäk. Det är bara biter ihop. Så är det. Ja, ett monster på G här. Ja, man faktiskt lite. Ja, fan. Ja. Kämpa lite mer än den förra i alla fall. Ja. Inte så stekpann i fisk. Ja, den är väldigt blank. Ja, blank i färgen här. De är jäkligt ihärdiga. De hänger efter länge. Ja. Ja. En liten som får gå tillbaka. Ja.
Nollan är ju spräckt. Jo. Så. Jag kom på att jag har glömt min... Jag behöver inte ha någon lakhanduk längre, utan det är ju du som ska ha. Lakhanduk. Nya lakkungen. Nej, säsongen är inte över. Det är länge kvar. Ja, jo, men vad kommer? Nu var ju mästaren 2023 så. Ja, men du har tagit en stark ledning nu. Undefeated champion of the world. Men det gills inte om man medvetet fiskar lake. Utan det är när man är Ja, säkert. När man är dålig på att fiska röding och få lake, det är då det gäller. Mm. Får vi en fin, då kanske vi ska göra någon lakmat. Lakstuvning. Jag tror inte det. Jag håller nog med till röding i så fall. Fan ska man med lak? Den är ful. Pitepalt, stekt pitepalt. Mm. Så en liten generös klick med lingonsylt. Fan ska inte snåla så. Han tog halva burk. Ja fan, det är lingonsylten har ju inte bort till det här. Bon appetit. Ja, Lukas. Är det paltkoma? Ja. Eller som man säger i Pite, paltschvim. Ja, det är som hit upp ungefär. Har paltschvim. Jo, man blir alltid så överjäkligt mätt. Nej, så nu är det slutfiskat för idag. Morgonfisk i morgon bitti. Vad fan är klockan? Här är typ närmare 11. Ja, nu är det... Vi sa jag blir tidig. Nej, hon är 10:30. Det är tidig. Det är tidigt. Vi brukar annars äta middag vid den här tiden. Ja, typ. Äta middag. Så nu har vi borstat tänderna. Och då blir det dags för den där lägga sig där och snarka. 23 här in. Ja. Så vi godnatt. Godnatt. Nej, klockan 06:04. Ja. Ja, var det Nelson som fan var upp först. Ja, morgonhugg. Ja, Du snarkar på. Det var en ivrig. Ja, här ska vi se om vi lyckas lura hit någon stor fisk. Maggot-juice över hela bröstet. Ja, vad härligt. Det bara squeeze. Fy fan. En saftig maggot. Ja, det var en saftig jävel. Jag bara kände hur det sprutade över hela bröstet. Ja. Det var ingen härlig upplevelse. Smussla in dig i maggotsjuice. Kanske blir attraktiv. Attraktiv. Ja. Då luktar det gott. Tingeltangel. Ner med grejerna. Ja, det vart ändå en. Ja, fin. Ja. Den får väl simma hem. Ja. Komma tillbaka när den är 5 kilo stor. Ja. Så, ner med dig. Ja då. Simma neråt. Gick ingen vidare för oss med morgonhugget. Lite mindre fisk. Så nu ska vi fiska runt i den sjön, sen ska vi utforska lite nya vatten. Inte nygamla, vi ska väl titta hur det ser ut där mot hur det ser ut att ta sig in till Norge. Då blir det 12-13 kilometer skidor. Jo, minst. Ja, men vi syns där ute. Det är som disigt idag, men det är inte kallt. Det är bara någon enstaka minusgrad. Jag hittar ett ganska intressant ställe nu. Men det är så mycket slask i hålen här så här går det som inte varken att kikpimpla eller använda ekoloder för den delen. Så då får man traditionell pimpla helt enkelt. Ja, men alltså, det här vill man ju nästan inte ens visa. Det är ju... Ja, att den tar ens på kroken. Kroken är större än hela gapet. Den var inte mer än
10-12 centimeter den lilla. Men det är ju en fisk där också, men vill gärna ha lite större fisk skulle jag säga. Det är inte ofta vi är ute som nu när det är i princip helt vindstilla. Lite jobbigt ljus, men flat ljus. Det vita bara smälter in i varandra, så det är lite knepigt. Men det är tyst. Det är ganska skönt när det är tyst så här. Ingen mobiltäckning. Det är ganska avkopplande faktiskt. En sån här helg så minskar man ganska radikalt på skärmtiden. Det är skärmdetox. Förutom att man stirrar på ekolodet istället. Men man skulle behöva göra det oftare och minska skärmanvändandet. Ja, jag har faktiskt provat en gammal klassiker. Den här finns inte, de här färgerna finns inte kvar längre. Det var länge sedan jag provade någonting annat. Så vi ser om det ger något resultat. Det var en av mina favoriter när vi för första gången testade Norrlandsblänken. Ja. Lite bättre faktiskt. Det är en fin matfisk. Kolla, här är ett. Ingen jätte, men en fin fisk och tillaga. Ja, fin matbit. Jag får komma med hem. Så där var vi på väg dit någonstans. Ge oss ut och utforska lite nya vatten. Så syns där ute. Jag har varit lite exalterad här. Kom på helt nytt vatten. Det var bara så här, ja, vi kollar den där pölen. Borrade typ 1,5 meter is nästan. Hittade vi lite vatten. Här är det 3,7, 3,6. Hade väl egentligen inga större förhoppningar. Men det är så vanligt. Då hugg det. Men jag var inte med. Sen har det varit stendött. Vi får se om de kommer tillbaka. En liten öring. Men den får simma tillbaka. Ja, lite andra vatten nu igen. Ja, ni ser hur lång den här spiralen är. Och ja, inte kommer ner till isen i alla fall. Snö på isen. Hela spiralens längd, och där kan det vara 1,50-1,60. Så att ja, det blir nog inte att fiska här. Om vi inte vill skotta 2 meter snö ner till isen. Ja, som fan. Vi får kolla bortränderna av sjön. Kanske mindre snö där. Vi har tagit oss ner en bit från fjället. Lite ner mot låglandet. Det var det trögt i arken och trögt i sjön runt omkring arken. Eller i sjöarna runt omkring arken. Nu är vi en bit ifrån arken. Så en bit ner mot låglandet. Så vi får se om det ger någonting det här. Vi håller tummarna för att vi får någonting. Ny sjö. Gammal goding. Brukar vara seg, men finns stor fisk här i, det har vi sett. Ja, vi nöter på. Det sprack upp här nere på låglandet. Så solen tittar fram. Det bara var lite mot eftermiddagen nu. Så. Men ja, det är fisk i de här sjöarna här nere.
Uppe i högfjället så var det lite sämre. Det var det trögt, men ja, det har varit trögt här också. Det har inte varit något mycket bättre, men vi har sett mer fisk här nere än där uppe. Nu. Ja. En liten röding. Så jag säger. Så. Jag får åka hem. Vädret har faktiskt blivit som de lovade. Det börjar sprucka upp lite grann. Solen tittar fram. Helt vindstilla här. Det ligger i och för sig ganska bra i lä. Så vi nöter på ett tag så ser vi. Var är fisken, inte här, inte här. Var är fisken, inte här, inte här. Snyggt! Snyggt! Här kom den. Ja, ska vi se att det här är väl kilos bit. Och så ska vi se rejsmyrskan, Resins rejsmyrskan och så Rödenfrossa special. Såklart. Fan, vi var runt den där. Ska vi se. Ja. Fin bit. Ja. Där kring 900 kilos. Riktigt fin. Men nu kan vi inte åka. Nej. Nu måste vi fiska. Det är morgonhugg. Ja, det här känns bättre. Jaha. Jag såg inte så stor ut på lodet, men... Den här är fin. Så jävla stor. Skaplig. Ja, fan. Han får bli matfisk. Snyggt. Ja, det är lördag morgon. Klockan är 8:34. Lukas har fiskat från arken och dragit en ganska fin röding. Jag har däremot legat och sovit mestadels. Min inflammation i axeln hade dessvärre blivit sämre. Så jag har inte kunnat sova någonting i natt. Så att tyvärr så måste vi nog packa ihop och åka hem. Tyvärr blev det en kort resa. 2 nätter. Ja. Nu är vi på väg. En dag tidigare än beräknat. Eller än planerat. Så när man bara blir gammal och skröplig. Det blir så. Ja, sen är man åker med gamlingar. Det kommer att kännas ikväll. Jackson. Allt slit och släng med ekipaget. Klockan är 14. Vi hinner väl prova några hål på vägen hem. Ja. Så att det är ändå hyfsat tidigt. Prognosen hade sagt att det skulle vara strålande sol och lätt bris. Det är ju ganska så grått och så blåser det nordliga eller västliga vindar blir det. Är det någon strålande sol inte? Nej, ingen strålande sol. Västliga kalla vindar. Så att men vi provar fiska oss hemåt så ser vi. Vi ska ge den här sjön 5 minuter till. Ser vi ingenting på lodet så drar vi på nästa och sista sjön innan det är dags att runda av för dagen. Hemåt en bastu kanske det släpper lite jacksen för gamgubben. Fan, den där ölen, de får åka med hem igen. Vi är hårda på alkoholen. Eller hur? Inga stora konsumenter av alkohol. Så att det är ju bra. Jag har inte tid med det här, måste vi fiska. Ja, så är det ju.
Ja, sista kanske kvart 20 minuter. Sen är det nog dags att börja bege sig helt enkelt. Och man har varit svårflörtade fiskarna i helgen. Men sen sprack ju våra planer lite grann. Men det är ju sånt som händer. Det går inte alltid som man har tänkt sig. Nu är klockan typ 4:15. Det börjar skymma, så nu ska vi börja rulla tillbaks och hämta arken. Jag har lämnat arken i en annan sjö. Is inte plocka med ekipaget. Och dessutom så har det ju pajat. Andra gången den pajade i svetsningen. Så att jag tror det var nog sista resan med den arkkälken. Vi får nog hämta, eller kanske svetsa ihop den nu. Kanske någon av er är en duktig svetsare och kan svetsa ihop någonting åt oss. Så ja, men det var nog sista resan den kälken gjorde. Men det är nog slutet på den här resan. Skitfiske. Ni hörde vad han sa. Skitfiske.